Har de tagit ledigt och betalat för kursen, då jädrar ska de lära sig på den här korta tiden. Allt vad jag har hållit på i snart 40 år med att komma underfunden. Så de slipper göra misstag. Ja, men jag menar, något ögmått är du född med. Så du behöver inte stå och mäta här, utan gör så här. Det här ser nästan ut som att jag var 82 milli istället för 8. Jag såg ett bo. Vad fasen har den för urmått? Eller tumstock? Då har jag lite innanför då istället. Då blir det okej. Inte med smal öxa heller, för då är man här och hugger. Nej. Du vet den här läppen, den styr där. Då är det bara att gå närmare och närmare då. Han är lägsta punkten. Sen såg jag ner här. Och så blir den 6-7 cm djupare på utsidan. Det beror ju på vilken lutning man har. Och jag kör ju den så här. Det här är för platt. Och det här är för brant. Och det här är lagom. Och det brukar stämma de här. Det beror på vilket hus man har. Men 90 från Det finns alltid någonting då för allihop. Jag får ju mycket kort där de är stolt och skickar. Det är ju liksom ett betyg för att de har lärt sig också. Så det är ju bra. Det är ju skitbra.